Jag har faktiskt var en som ringde till mig och sa, kan inte du öppna och stänga koffertluckan så jag får höra hur det låter? Ja visst, så det kan jag göra. Så jag filmade det. Varför det? Och då, det är ett speciellt ljud när man stänger den. Flång! Hallå, hallå! Hej! Hur är läget? Det är bra. Det är lite kallt ute bara. Jag gillar inte när det är kallt. Inte jag heller. Det värsta som finns. Ändå är jag norrlänning, vet du. Så att... Ja. Du, jag såg en härlig bil på Facebook att du hade hittat ett, vad ska man kalla det, ladugårdsfynd. Ja, garagefynd kanske. Det var ett garage i Stockholm. Det är en Opel Rekord från 1960. Det som är speciellt med den då är att den har gått så lite mil. Den har gått 1090 mil. Och 1 mil av detta har jag kört. Jag har provkört lite grann och åkt runt här när jag väl fick igång den då. Så hur är det möjligt att den hade gått 1000 mil sedan 1960? Jo, det är inte så konstigt egentligen. Det låter ju väldigt konstigt, jag förstår det. Men det är så här att Torgny då, som köper bilen ny, han jobbade som busschaufför. Om jag nu minns helt rätt så var det så att han fyllde 65 året efter han köpte bilen. Han hade ju fria resor. Han åkte ju gratis med SL. Och så bodde de precis intill en affär och så att de hade väl egentligen inte något behov av en bil så, att åka någonstans varenda dag. Men så tyckte de att men det kan vara kul att ha en bil och ta sig ut lite grann och sådär. Så därav att den stod mest still då. Han åkte bilprovning varje år jag har sett, för det är ju stämplat då i papperna då att han har varit där. Och det som är roligt också det är att det är en 4-dörrars. Så att när han går där och ska välja bil så köper han ju inte den billigaste Opeln utan han tar ju den som är dyrast. Kostar på lite extra utrustning, det sitter en extra hatthylla i den och någon blomvas och ja, typiskt 50-tals tillbehör kan man säga då. Och sen gick han bort, han gick ur tiden 1979. Och det är sista året som bilen är ute på vägen. För då sitter familjen i bilen och åker till och från begravningen. Sen är det då Torgnys son som tar hand om den. Backar in den i sitt garage, stänger dörren och där står den. Och då är det som så här att jag har ju lyckats att spåra då barnbarn till Torgny. Och då berättar de att det var ju väldigt spännande det där. Man fick följa med farfar ner i garaget och provsitta lite och torrköra lite grann bakom ratten. Och ja, så blev det. Sen när då deras pappa gick ur tiden 2002 tror jag det var. Då säljer mamman till dem då, säljer bilen. Ja, det är inte jag som hittat den i garaget, för det var så här att när då han går ur tiden där så tog änkan då, tog kontakt med Opelklubben. Så det är en kille från Opelklubben som har hittat den där, tog med sig den hem. Han säljer den vidare till en kompis till mig som heter Peter. Och Peter han har köpt en 55-skiva av mig en gång i tiden. Och då är det första gången som jag såg bilen i hans garage inklämd i ett hörn. Vi pratade lite om den och jag tänkte väl att den där blir aldrig till salu. Men sen så blev det så här att jag hade en annan bil som han var intresserad av så vi har bytt och krånglat lite grann. Så kom den i min ägo då. Och sen har jag ägnat, inte så hemskt mycket tid, några veckor kanske på att peta igång den då. Så nu går den att köra. Den startar och går. Första gången jag var ute och åkte, då åkte jag på gården här då, ett varv. Bara för att känna om jag vågade lita på den. Och det gick ju. Så då åkte jag lite längre på en grusväg här borta då. Så totalt har jag kört 1 mil med den. Varit uppe i 50 kilometer. Och det gick bra. Och den stannar också så att bromsar och sånt fungerar ju nu. Den är inte registrerad än för att den har ju alltså ramlat ur registret då. Men jag har fått en ursprungskontroll och så här så att när det är väder ute igen då blir väl bilprovningen då. Gör att den får en svensk identitet igen. Jag har haft många bilar, men det här är något alldeles extra. Jag har nog aldrig sett dess like. En sån sak som att klisterlappar och sånt på avgasröret sitter kvar. Oj. Märkning på sköldar och sådär är fortfarande i nyskick. Det är lättare att räkna upp vad som inte är från 1960. Batteriet är nytt. Bromsslangar, bromspackningar är nytt. Och sen har jag fått byta kylet. För det var precis uppätet. Lite aggressivt vatten eller något sånt där. Så jag åkte till Odensbergs Mekaniska i Falköping och pratade med en kille där som håller på med sånt här. Och då sa jag till honom att det måste bli bra. Det måste bli perfekt. Och det måste se ut exakt som originalet. Och han lyckas att hitta detta och få ihop det. Så det blev 100%. Jag är väldigt glad för det. För man kan knappast fuska med en sån här bil.
För övrigt så är alltihopa från 1960. Däcken är det, bromsbackarna, avgassystemet är originalet. Så det är lite unikt. När man tittar på kromlister och sådana saker, det är då man inser att han inte har gått mer än de här milerna. För det är knappt ett märke. Det finns något litet stenskott här och var, det gör det absolut. Men generellt sett så är det ju helt fascinerande. Och en sak som en påpekade för mig, det var de här. Det sitter alltså ett gummiskydd här för att skydda skruvarna som håller grillen i nedkant. Han hade aldrig sett dem förut, han hade bara sett dem i böcker typ. Reservdelslistor och sånt. Va? Det är som en tidskapsel här. Ja, det är det. Absolut. Jag har ju haft flera stycken sådana här förut. Jag har nog haft en 5 stycken tidigare som jag kommer ihåg så här rakt av. Och de har ju alla varit väl använda kan vi säga. Det har ju varit snälla. Så att det här är ju någonting helt annat. Helt fascinerande. Det är en 1700 i den här. Och det är första året, 1960, som den kom. Alla slangar och sånt är fortfarande originalet. En klämma har jag bytt. Annars är det originalklämmorna som är kvar. Och de är fina. Jag köpte faktiskt nya vattenslangar till den. Jag hade ju kylet då. För jag tänkte att de är nog så dåliga. Men de är fortfarande mjuka och fina så att jag såg ingen anledning i att byta dem. Den har någon typ av underredsbehandling. Och då kan jag väl säga så här att om det var så här det var gjort på alla de andra lika dåligt som det är gjort på den här. Då förstår jag att det rostade fort. För att det är väldigt undermåligt gjort. Bärarmar och sånt. De är fortfarande plåtblanka. Någon som är ny på jobbet som vill komma hem fort och bara liksom sprungit förbi med sprutan. Så ser det ut. Fredag eftermiddag. Ja visst. Ölen väntar. Och så har han gjort en annan grej också som jag aldrig har sett tidigare. Han har tagit läder och klippt till. Och så har han fettat in bladfjädrarna i bak. Och så dratt en läderremsa runt fjädrarna för att skydda dem. Det har jag sett på gamla 40-talsskevor och sånt. Att det fanns att köpa till original. Men det har han gjort på den här och det är inget som är originalet. Det har han gjort själv. Kanske för att han skulle vara rädd om den och skydda den så gott han kunde. Det enda som har åldrats ordentligt det är mattan i fram. Det är en gummimatta. Den har fart illa. Av någon anledning. Jag kan inte säga varför. För klädseln för övrigt i säten och innertak och dörrsidor och sånt. Det ser ut som det vore nytt. Som det var gjort igår. Doften i bilen är ju... Alltså det luktar ju fortfarande här lite nytt. Mattan i bak som är av tyg, den är jättefin. Och så har den en liten guldig inredning med lite silvertrådar i. Så det är också speciellt för att vara en fyrdörrars då. För ofta så var det ju galonsäten på de här då. Och så har han en liten plastpåse här som han har lagt säkerhetsbältet i. Det känns ju lite opraktiskt när man ska plocka ur de här varenda gång nu då. Men det får ligga kvar där. Det tillhör ju historien. Och från början så har den varit helt svart. Men han vill ha den tvåtons. Det är också en här typisk 60-talsgrej då. Att man vill ha tvåfärgat. Så det här är gjort i Sverige. Det är samma sak på skevor och vad som helst från 50-talet. Att man delade färgen på insidan av listen här. På en skeva 55 eller så, när den är tvåfärgad och har varit det från när den byggde i USA då är även dropplisten i samma färg. Men i Sverige gjorde vi inte så. Och det gäller de bilarna som byggdes här då. Den här är byggd i Tyskland. Det låter som ett kassaskåp när du stänger dörren. Ja, och det här är också... Jag har faktiskt var en som ringde till mig och sa kan inte du öppna och stänga koffertluckan så jag får höra hur det låter? Ja visst så, det kan jag göra. Så jag filmade det. Varför det? Och då, det är ett speciellt ljud när man stänger den. Flång! Det tyckte han var jätteroligt. Och det här är också en sån här grej då. Handtaget tillbaka här, det är någon slags aluminium. Och den är också så otroligt fin. Den brukar vara väldigt matt och ja, få lite ålderskrämpor. Det här är första registreringsbeviset. 3 februari 61 är han registrerad första gången. Och så här är ju stämplarna då för bilprovningen. Och här är han som köpte den ny då. Kan man också se att vägskatten kostar 152 kronor då. Fick han betala 61. Och sen har han ju fått ett nytt nummer då, 74. Men sen har de alltså inte betalt då den här registreringsavgiften. Så att någon gång där på 80-talet så har han ramlat ur registret då.
Men det går ju att lösa när man har alla papper och sånt i ordning. Och jag har fått ursprungskontrollen så att det är bara att göra besiktningen. Något jag har funderat på det är ju det här med däcken då. De är ju gamla. De är inte spruckna. Jag har tittat jättenoga på dem när jag har haft av hjulen och sådär då. De är jättefina. Det är inga torrsprickor, ingenting. Men det är ju lite skakigt. Och så tänkte jag så här, ska man åka på däck som är, vad blir det, 60 år gamla? Nej, jag tror att man ska skaffa en uppsättning andra fälgar som man kan, om man ska köra med bilen. Så tror jag att man ska passa på att byta det. Och så inte röra de här utan låta dem vara precis som de är. För detta är ju som sagt bilens original. Och det är också en cool grej när man plockar av en navkapsel och tittar på insidan. Så är det precis blankt. Det finns ingen smuts, ingenting. Och muttrarna till hjulen är också samma sak där. Va? De är också fortfarande färg kvar på. Men jag hör ju på dig att du gillar ju typ historia om bilar. Ja, det gör jag. Alltså, för mig så är det en stor del av bilens själ. Alltså, jag är ju väldigt konstig, jag vet ju om det. Och väldigt nördig så och kan liksom gräva ner mig i någonting och sitta och leta i arkiv och läsa på. För jag vill gärna veta varför någonting blev som det blev. Och så jag har läst mycket om Chevrolet på 50-talet och nördat ner mig väldigt mycket i när man tog 555an. Det var ju så, det var en sån avgörande bil och en vändpunkt i Chevrolets historia. Och det har jag läst mycket om och hittat en del väldigt roliga böcker i USA som jag har köpt och läst på om. Så att nörd av stor rang, absolut. Ja, då har du kommit rätt. Ja, precis. Men vad ska du göra med den sen då? Det är det jag inte vet. Jag har ju fler bilar. Så att det är svårt. Jag vet faktiskt inte vad jag ska göra med den. Det är väldigt många som har hört av sig och frågat det. Och, jag har fått en del bud på den också. Så där, men jag vet inte. Jag har inte riktigt bestämt mig vad jag ska göra med den. Det får nog liksom verka fram lite grann. Jag får sova på saken lite grann och känna efter. Och just nu när det är vinter och kallt och sådär då tänker jag inte så mycket på det. Så vad är det här för någonting då? Ja, det är en 56 Chevrolet modell 2102, alltså en 210 tvådörrars sedan. Man tog in en handfull bilar av den här modellen till Sverige med en speciell inredning. Det är nämligen en vinylinredning i den. Det fanns den här och så fanns det en typ som heter Del Rey Club Coupé. Och då är det helt i vinyl. Tanken med det var det att det var en bra familjebil. Alltså oöm inredning, lätt att torka av. Tappade barnen glassen i baksätet så var det bara att torka upp det. Men de hade ingen egen bakdörr att öppna. Så det var en typ av säkerhetstänk då. Så att den här är en av dem, man vet inte exakt hur många, men jag skulle gissa kanske något dussin som man tog in. Jag har spårat några av dem som har funnits i Sverige då. Det finns några kvar faktiskt som lever än. Men det är bara den här som jag har sett med den här typen av inredning då. Det finns en väldigt duktig kille i Skara, heter Micke, MS Bilklädsel. Han har varit väldigt snäll och hjälpt mig. Ramen som klädseln sitter på så att säga, den är lite känslig på den här så de kan gå av, vilket den hade gjort. Den har gått av tror jag på 3 ställen. Så att han fick svetsa ihop den åt mig då. Och sen har han lagt i lite extra stoppning och stoppat om det då. Så man sitter väldigt bra i den. Alltså den är stadig. Och det är lite slitet lite så här, men jag tycker liksom att det får väl vara så. Jag använder ju bilen så att den får väl vara så, tänker jag. Udda färg, måste jag säga. Ja, och den är inte original. Och det kan man se här. Den är omlackerad någon gång. Tidigt 70-tal. Så har man lagat rost i framskärmarna och kostat på att lackerat om bilen. Sen tycker jag att den omlackeringen är under all kritik, för den är väldigt dålig gjord. Det flagar på en del ställen då. Jag vet inte vad det är för typ av färg de har använt. Polerar man bilen så är han blank och fin ett halvår. Och sen är han lika matt igen. Och det på flera ställen så kan man se hur det börjar lysa igenom nu. Va? Så originallackeringen kommer ju fram sakta men säkert. Det kan man se på flera ställen. Jag har ju haft lite problem då med den här bilen och få reda på vad det är som har hänt och sådär. För att den historien som jag har fått berättad för mig då, jag har inte kunnat bekräfta den. Så jag vet inte till 100% säkert att det är sant. Det var ett äldre par som hade en 38 skeva. Mm. Och frun tyckte att den där 38 var
bökig och besvärlig och både köra och parkera och sådär, som tyckte att nu får vi ta och skaffa en annan bil. Och då åker man till Borås, till GM-försäljningen där. Då var den här demokörd och de fick väl den till en bra peng då. Så det blev så, det blev affär. De köpte den och lämnade 38 byte. Och sen kör och använder de den här bilen fram till troligtvis 85 då hon avled. Mannen, han blev jätteledsen så han plockade av alla skyltar från bilen. Skickade in det och skrotade bilen helt enkelt. Och där kunde det ju varit slut då, men bilen fick stå kvar. Och sen när han sen i sin tur då avled, då blev det så här att de hade inga egna barn. Så att det blev hennes systers barn som ärvde alltihopa. Ingen av dem har intresse av bilen, det fanns ju ingen registrering, det fanns ingenting. Utan de skickade den till en auktionsfirma i Göteborg som skulle sälja den då. Och det är så jag hittade den, på en liten annons. Så jag bara, jag la ett bud som jag tyckte att den var värd och då visste jag om att det fanns inga papper på den då. Och detta är på en söndag och på tisdag så ringer de och säger jaha, gratulerar, du har vunnit. nu får du hämta din bil. Så att då hade ju pappa verkstad som sagt, så jag gjorde så att jag lånade hans grönskylt, tog tåget ner till Göteborg. För de berättade för mig att bilen startar och går. Så att jag tänkte jag kan väl köra den hem då. Och jag hängde på skylten och åkte och kom upp i 50 kilometer. Och då skrek det så i bilen så att jag tänkte att det här går inte. Det är bara att lägga ner. Så jag ringde hem till pappa och sa du får komma och hämta mig. Det här går inte. Ja men det går nog, sa han. Kör så länge det går. Jag hämtar det om det bestående. Och bilen gick hem. Jag tog mig hem. Jag kom upp på gården hemma då stod pappa och så hade han öppnat dörrarna till garaget. Kör in där, sa han. Ja, in där då. Så kom han gående med en växellåda så här. Ja, stoppa i den här för att se vad som händer. Bytte växellåda. Det tar ju en halvtimme att byta där på en sån här. Och då var hälften av hjulet borta. Plockade isär den här lådan då. Då var det 2 lager som var trasiga. Som jag köpte för 250 kronor, kommer jag ihåg, på Momentum i Skövde. Stoppa i dem. Så var det bra och sen var det bakaxeln som resten var massa oljud i då. Så fixade jag det. Och sen har det varit en del problem med motorn och så här, för att när jag började köra med den så förstår jag att de använder sig av dels tror jag alldeles för tjocka oljor och dålig kvalitet på oljan. Så att motorn var ganska så illa där på insidan när jag plockade isär den. För övrigt så har den ju klarat sig bra, va? De har ju lagat lite grann här och var. Lagat lite rost och fixat och donat med åren så, men ja, den har klarat sig ganska bra, tycker jag. Sen sitter det ju svenska mätare i den, kilometermätare. Den saknar huvudkråkan som då blev olaglig i Sverige 1959. Den har reflexhållare i bak som bara fanns på bilar sålda nya i Sverige. I och med att vi fick den här reflexlagen i Sverige då. För annars sitter ju reflexen här, original. Men då dög inte diametern på den. Och det är fel nummer och ena med andra. Om du hade importerat bilen idag, då hade den varit okej. Nu får man ha detta. Nu behöver man inte ha den längre. Så jag tror väl att den har varit här sedan den var ny. Att den ingår i den här, ska vi säga, 12, 15, 20 stycken kanske bilar som togs in för detta syftet då. Men jag kan inte bevisa det. Det är bara vad jag gissar. Det är svårt att hitta historia på den här då? Ja, i och med att jag har inga nummer, ingenting att gå på. Det finns ett par ställen som man kan hitta nummer på de här. Chassiskylten såklart. Du har vad man kallar för cowl tag. Det är den här skylten som sitter uppe på torpedväggen. När de är borta, ja, vad gör man då? Jo, då är det så här att på de bilarna som är byggda i USA, och den här är mycket troligt byggd i USA. Därför att den har en sån typ av ram som säger att den är byggd i USA. För när man satte ihop ramarna i Sverige så hade man lite annat tänk här. Det är 2 un som man sätter ihop så här, va? Och sen svetsas det. Och i Sverige så var man lite mer noggrann. De här svetsarna är längre på en bil byggd i Sverige. Här är det sömmat på ett annat sätt. Så jag tror att bilen är byggd i USA. Innertaket likadant sitter med stift. De svenskbyggda då hade man, det ser ut nästan som tapetnubb. Och nubbade fast innertaket då. Så därför så tror jag att den har kommit dit hel. Och så har jag lite andra saker som gör att jag tror att den har varit här från början. Det är en nörderi på hög nivå det här. Ja, oh ja.
Har man lite tur, eller mycket tur ska jag nog säga, så är det så här att under passagerarsätet, på ovansidan på ramen, så kan det finnas ett nummer. Och det numret, det var egentligen bara till för grabbarna på fabriken, eller fabrikerna i USA, så att de fick ihop rätt ram med rätt kaross. Och det är väldigt, väldigt tunt slaget. Och jag har tittat på, om jag säger att jag tittar på 500 sådana här bilar så är det ingen överdrift. Och jag har sett det på, tror jag, 3. Så ovanligt är det. Det är jätteovanligt. Oftast är det bortrostat. För det är så ytligt slaget. Va? Det är inte som när du slår in ett chassinummer idag på en bil, va? Att du som slår till och det blir ett ordentligt slaget nummer. Jag gillar ju modellen. Jag har alltid gillat just 2-dörrars sedan. Och jag är först och främst nog mest förtjust i 55. 55 har alltid varit en bil jag har varit så jätteintresserad av. Den är så revolutionerande när den kom. Va? Tänket bakom när de byggde bilen och alltihopa detta. Jag försökte läsa på om det där. Och det är jätteintressant. Men sen tycker jag om 56ans linjer. Och speciellt 210 med enkellisten. Det blir ett flöde i bilen. Och det här öppna hjulhuset i bak. Jag tycker det är så vansinnigt snyggt. Hur man har dolt tanklocket i bak. Och massa sådana här små detaljer som jag fastnar för. Sen tycker jag om gröna bilar. Alltid gillat grönt. Har du kört med den här på vintern också? Ja. Det går alldeles utmärkt. Ja, jag har fått lite kritik för att jag gör det. För att de tycker liksom att jag ska vara rädd om den och att det är saltet och det rostar och sådär. Ja, jo visst, det är väl sant. Men jag har också legat här och penslat hela bilen med rå linolja. Sprutat balkar och annat. Då. Det finns en del rostskador på den som jag håller lite koll på. Och det har inte blivit sämre utan det står ju kvar där. Nu i år har jag inte kört med det på vintern för att jag har ingen tvätthall som det är just nu. Det har haft tidigare tillgång till tvätthall då. Så nu så fick den stå i vinter då, men jag tycker att det är ganska bra. Det är lite mysigt, varmt och skönt blir det ju. Det ska ju användas, tänker jag. Hur många bilar har du haft? Oj, det är många det. Det räcker nog inte med 50 stycken. Oj då. Jag har ju haft före den här 3 andra 56er. Jag har haft 7-8 stycken 55er. Jag har haft 11 stycken rekord 62, den här P2-modellen. Jag har haft ett 10-tal 64-skivor. Och sen den här rekorden då, hur många sådana har jag haft? 7-8 stycken kanske. Lite Amazon, lite PV, någon P1800 har jag haft. A-Ford har jag haft. 30-talsskivor har jag haft några stycken. Ja, så kan jag nog hålla på och räkna med. Bra länge. Ja, det är mycket, väldigt mycket. Vilka fantastiska bilar. Ja, jag tycker det. Jag vet att du har en till bil i ett annat garage med en rolig historia. Och den hoppas jag att vi kan titta på till våren. Ja, det hoppas jag. Det vore kul. Får vi säga på återseende. Jajamän. Hej på det. Hej.